Då var vi igång en gång till. Avsnitt nummer 3. För att recappa lite. Vi har gjort igenom hela introduktionsområdet. Vi är nu i området som heter Majula. Hittat våran bonfire här och vi ska nu börja utforska runt och se vad som finns. Innan jag kutar ifrån det här området så ska vi se vad vi har närmast oss. Jag tror vi gör så här istället. Jag tror det ska gå. Nej. Borde vi kunna använda... Jajamän. Bra. Det jag gjorde helt enkelt var att jag bytte plats på lite vapen. Så att jag har ett närstridsvapen i högerhanden. Gör det smidigt för mig att slåss med också. Och jag har staven i vänster hand, vilket gör att jag fortfarande kastar spells även som jag har framme en kniv. Gör det lite smidigare. En stege. Stege. Kista. Det här är liksom A och O när man spelar sådana här spel, utforskar spel. Det är att alltid titta runt omkring, hålla koll på miljöer, titta efter dörrar, titta efter stegar, titta efter allting som kan ge dig någonting. Hello there. Welcome to my shop. I'm Morlin, and I sell armor. Oh, I could really use the business. If you'd be so kind. Något tvekande, jag känner inte riktigt att sales pitchen är så jättebra, men vi kollar vad han har den då. Sköld, inget vi behöver. Rustning. Nej, inte jätteintresserad. Se vad han har att säga. I came from the west, from Volgan. Have you been there? It's a lively place, vibrant with trade. Very competitive, of course. And you have to grease the wheels to get anywhere. But I didn't have the funding for that, so I left home in hopes of striking gold. It's been years since then, and I've made very little headway. I don't even know why I'm still here. Everything's all run down and dying. It's terrible for business, really. Uppmuntrande ställe att ha en affär på, verkar det som. A group calling themselves the Blue Sentinels have gained much power in Volgan. You can't even run a shop without their blessing. They claim to be working for the greater good, but it's absolute hogwash. Oh, by the gods, why the hell am I here? En smed i någon form av existenskris. Jag kan väl tänka mig att det inte är världens mest frekventa marknad. Så jag kan väl tänka mig att man är lite nedstämt om man är fast här och inte får sålt någonting. Ska se. Där nere... jävlar. Här ligger det massa grejer nere, men... jag räknar... vänta, här har vi någonting. Här har vi då en sån här klipp på någon som hoppade ner och... ja, ni ser ju själva. Try jumping. Nej, jag tror inte det. Det här är någon som försöker klättra ner och släppa taget och dör. Ring required ahead, therefore lesser foe. Någonting om en ring, antar jag. Meddelanden är inte alltid så jättetydliga. Men jag tror jag behöver något form av item för att ta mig ner där. Så vi skiter i det för stunden. Estus flask shard. Grants additional. Men jag har ingen. En Estus flask, det kan jag förklara vad det är för någonting. För det är någonting man hade gett där också. Det är en flaska med... det är en healing potion är det helt enkelt. Om ni som spelar sådana här typer av spel. För det som inte har gjort det förut så är det en flaska med en vätska i som ger tillbaka liv magiskt. Den sak jag precis plockade upp där ger att man får fler laddningar på den. Alltså man kan använda den fler gånger innan man behöver fylla på den. Och fylla på den gör man precis som så mycket annat i det här spelet vid bonfires.
Okej, han har slåss mot någonting här. Okej, vad är det här för någonting? Demongrisar tror jag. Wow. Shit. Va? Vad är det här? Okej, jag gör typ ingen skada på. Demon Pig! Julskinkan från Oh jävlar! Okej, det här var väldigt intressant. Ska bli på fullt allvar ihjälslagen av grisar. Känns så där va. Det är svåra att träffa tydligen. Det där var bra mycket svårare än jag trodde det skulle vara. Snart, nej. Dödar av grisar, antar jag. Olyckligt. I did it. Right. Ja. Bra information. Finns det här? Oh, undead are we? And one without much time remaining. Just about ready to fall apart, I'd say. Not exactly the time to be chatting with a cat. Well, suit yourself. Oh yeah, so, what did you want anyway? Ooh, you smell wonderful. Shalakar, okej. En talande katt, det är väl i linje med allting annat. Antar jag en massa ringar. Vad är de här grejerna? Reduces damage from falling. 13 000... okej. Wow. Den behöver jag säkert för att komma ner i hon där borta. Men 13 000 är lite väl mycket kanske. Easier to be detected by hur skulle jag vilja ha den? Easier to connect to players. Hear the voices of foes. Det låter jättenyttigt. Emits light marks one's path. Så det är lite små grejer som kan vara bra. Men ingenting jag måste ha. Covenants. Okej, hon har något med Covenants att göra. Covenants är grupper som man kan gå med i som spelare. Dessa grupper ger dig någon form av bonus eller fördel till exempel. Det finns vissa Covenants som är inställda på att låta dig slåss med andra spelare till exempel. Du invaderar deras världar, du dödar dem, du får lite saker och du får lite själar för det. På andra sidan så finns det Covenants som gör att du, så fort någon invaderar någon annan så kan du gå in i den invaderade världen och försvara personen som blivit invaderad. Och lyckas du försvara personen som blivit invaderad, alltså döda den som har kommit för att invadera, då får du också lite items, lite själ och såna här saker. Så det finns ett antal olika Covenants som går med och de har lite olika funktioner. This place is already dead. Everything will crumble and waste away so that something new may be born. Isn't it wonderful? This place is fascinating. We receive only the most peculiar visitors. Folk like yourself. It's enough to keep even a cat amused.
Are you going to see the old ones? Those 4 who have grown so incredibly ancient. They must have sprouted quite a thick coat of moss by now. For heaven's sake, no one even knows their names anymore. Imagine that. Yes, nothing like yourself. For you have a most pleasant scent that grows nicer with each passing day. Have you made friends with the man by the sea? He's lost everything. Absolutely everything. The only thing he's good for now is a few tidbits on covenants. Okay. Covenants are a type of, well, contract, you might say. You give something to gain something. That's the way humans like it, right? It might be just the thing you need. But what does a cat know? Did you see that oddly formed rock behind here? Long ago they called it Victor's Stone, as I recall. If you wish to face greater challenges, speak to the rock. Although, you'd just as well not. This place is already... Everything will crumble, isn't it all? Nothing suited you, I presume? Nej, tack så mycket. Well, that's dismaying. Då finns det någon person här någonstans som kan prata lite mer om Covenant. Men som hon sa där, det är kontrakt helt enkelt. Man skriver på för en Covenant och taget och man får lite grejer, men man måste också göra lite grejer för att få de sakerna. Mycket död där. Nej, vi skiter i det så länge. Så kan man också göra. Det här är ju då ett exempel på hur man väldigt lätt kan döda det här spelet. Rent klanteri. You are a message in sword. Bravery ahead and then tough enemy. Rescue required ahead. Gorgeous view. Be wary of quagmire. Okej, vissa av de här är totalt meningslösa och jag fattar ingenting. Jag tror inte de ens betyder någonting i det här sammanhanget. Neil. Victors. Okej. Nej. Om jag förstod det rätt så kommer den här stenen göra att monster blir farligare. Och om jag ska vara helt ärlig så känner inte jag att jag riktigt behöver det. Om jag hade problem att smiska ner 3 stycken grisar så tror jag inte riktigt att jag behöver att troll till exempel slår hårdare. Det känns som svårighetsnivån för mig är redan rätt så nådd. Try bing på. Who are you? Oh, it doesn't matter. Just help me open this door. I packed my tools in here, seeing it was vacant. But now somebody's gone and locked the door. En utelåst smed, tror jag. Ser så ut. I'm a blacksmith. No. I'm nothing without my tools. Bring me that key. Chop, chop. I'm a blacksmith. Bring me... Aha, nyckel. Jag fattar inte varför folk bara hoppar ut för stup. Vad är det för fel på? Okej, i det här spelet så är det just nu 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Jag är asdålig på matte, men jag gissar mig till att det här betyder, vad blir det? 1, 2, 3, 4, 6, 95 114 353.
dödsfall nedskrivna världen över i det här spelet. Jag tror det är den siffran i alla fall. Någonstans där. Men det är ju en sån här trevlig statistik att hålla ordning på. Japp, folk har en tendens att kasta sig handlöst ut för stupvägar. Då ska se vad han har att säga. You're undead, aren't you? You have that distinct scent. The smell of irreversible fate. This is Majula. It is a kind of settlement. A place where life is almost normal. And in Drang Lake these days, there are very few places like that. Mm-hmm. Don't you dare. I am Solden. And like you, I lost everything. Jaha, det är And antagligen now folk slåss I'm mot here. honom som gör att de faller ihop i högar. You probably heard that it was possible to break the curse here. Well, that's not true at all. There's nothing here for you, me, or anybody. Do you know much about souls? Souls! Even I'm not certain, but I'm told that the soul is the essence of life itself. Anything living, sentient or no, supposedly has one. What we call the curse is traceable to the soul. Do you see what that means? To be alive, to walk this earth. That's the real curse, right there. We undead will never die. And that's quite a predicament, really. Fan vad uppmuntrande det är. There are 4 beings in this land with giant souls. And wherever you go from here, you'll sooner or later come up against them. Each has a powerful soul and a terrible curse. If that frightens you, then you ought to just give up right now. Like I have. Okej, alltså jag tror ju vi har fått största delen av storyn nu. Alltså det är att som en av de som har blivit märkt så har man kommit till Drang Lake helt enkelt för att man har hört att här kan man bryta sin förbannelse. För att bryta förbannelsen så verkar samlandet av själar vara bland viktiga. Men jag tror inte det är vilka själar som helst om du förstår det, utan det är själar från The Old Ones. Vilket verkar vara 4 stycken badass gamla väsen av något slag. Vilka det är och hur de ser ut har jag ingen aning om, men det verkar vara kontentan av historien. Man är här för att frigöra sig från förbannelsen helt enkelt. Genom att samla själar allmänt, själar specifikt. Do you ever cry out for help? The journey of an undead is long and treacherous. You'll face invaders from other worlds at every turn. If you need help, why not proclaim faith in the Blue Sentinels? When you face danger, the Blue Sentinels will come to your aid. Protection is yours, if you wish. You need only accept their kind embrace. Det här då är alltså de där coverens jag pratar om. Och The Blue Sentinels verkar vara de som hjälper andra när det behövs då. Om jag har förstått det hela rätt. Så ja, det verkar väl rätt så bra. Blue Seal. That is a wise decision. People are weak, but the Blue Sentinels watch over us in their benevolence. Let the Sentinels cradle you in their embrace. Ring. Covenant ring or apostles of blue. Ring of the way of blue covenant increases HP slightly. Alltså ger mig mer HP. When apostles of blue are invaded by dark spirits, alltså när jag blir invaderad så kan jag få andra Blue Sentinels till mig helt enkelt. Det betyder också å andra sidan att blir Blue Sentinels invaderade
då kan det hända att jag blir kallad på till att hjälpa till. Så det är ett givande och tagande. Do you feel it suits me? It will grow on you, this place. Learn gesture. May you find peace. Det kan man göra hos vissa NPC:er, så lär man sig gestures. Och då var det här väl en utav dem. Ja, det här är mina förbestämda. Hey, tada! Do you see the way beyond the bonfire? That will take you to the forest of the giants. There was once a great fort, but little of it remains. The bonfire. You may just find something there that will be of use on your journey. But don't venture too far inside, or you might not come back. May you find peace. Okej, så vad jag ser härifrån, om vi tittar rakt fram, så har vi 2 stycken valv. Ett som går ner, ser det ut som. Ett som går uppåt. Och det är nog, jag ser det därifrån jag kom från klippskreven där uppe. Då måste det vara ner dit jag ska. Någonstans där kanske, tror jag. Men vi har en sista sak att göra innan vi går någonstans, och det är det här. Okej, jag kan inte ta den, så jag kan inte slå henne. Jag kan inte vara... Ja, ta. Are you the next monarch? Or merely a pawn of fate? Bearer of the curse? I will remain by your side till this frail hope shatters. Take this with you. May it ease your journey. Ja, Estus flask. Go on and see the king. He who made Drangleic what it once was. He who peered at the essence of the soul. King Vendrick. You may level up by the power of the Emerald Herald, okay? Jag vet inte vem hon är, men the Emerald Herald, som hon tydligen kallas, är den som levlar oss i det här spelet. Intressant. Bearer of the curse, seek misery. For misery will lead you to greater, stronger souls. You will never meet the king with a soul so frail and pallid. Okej, tydligen så var kontentan av det att du ser lite vek ut. Skaffa själar, levla upp, sen kan du prata med kungen. Seek those whose names are unutterable. The four endowed with immense souls. Their souls will serve as beacons. Once you have found them, return here to me, so that hope will not fade away. Is that a shard you found? Here, let me see it, so that I may help you to see light, to see hope, however faint it might be. Jaha, det är också hon här då som uppgraderar Estus flaskor åt mig. Trevligt. Ja. Inga mer. Over the hill and past the forest is the king's castle, where a man peered straight into the essence of the soul. But whatever came of it? Those who come to Drangleic seeking salvation soon lose hope and turn hollow. It happens to them all, sooner or later. That blue knight at the base of the tower, his spirit is already broken. Although he does offer sound advice. Perhaps he is a foreshadowing of your own future. That tiny thing inside the ruins, an ancient being that will mock your very existence. She imparts sound wisdom, provided you find her on a good day. Jaha, jag tror hon måste med katten. The sign you bear will drain your very souls,
And without souls, you will turn hollow. Stay strong. Do not lose hope. Even when you have precious little time. For when the undead dies, it is never truly dead, but only one step closer to hollowing. Not all undead are hollows, but all hollows were once undead. Okej, så att jag är helt enkelt en undead eller en odöd. När undead förlorar sina själar helt och hållet, så då blir de vad som kallas för hollows. Och hollows verkar vara undead som har tappat förmågan till ett rationellt tänkande. Alltså när du slutar att kunna tänka, då blir det mer en best istället. Alltså ett djur. Det är någonting djuriskt instinkt som tar över. Och du vill bara jaga själar helt enkelt, och du dödar vilt för att få dem. Så då, det är för att du har kommit för långt ner helt enkelt. If you find an Estus shard, bring it to me, so that I may ease your burden. Okej. Jag har 3600 själar. Jag skulle faktiskt vilja Bearer lämna. of the curse, seek soul, seek lest this land. Hon säger helt till mig här att jag ska hitta kungen, och för att komma till kungen då ska jag hitta 4 stora själar först. Så det verkar vara mitt första mål helt enkelt, att hitta de här 4 stora själarna. Vi ska se här. Nu har jag ju då 854 souls kostar det att levela 1 poäng i någonting utav de här statsen jag har här nere. Och om vi minns från tidigare så är int, faith och attunement antagligen viktiga för mig. Så jag kommer att höja... Vi gör så här, vi kollar... Jag hade en stav. Så. Jag hade en stav här någonstans där, tror jag. Nej, det är inte den. Vad vi har för den. Så här är det lättare att se. 10-12 behöver jag i strength och dex. Men det är en kniv. 15-12. 15 intelligence och 12 faith. 15-12. Bearer, seek the lest this. 15. Oj shit. Det kommer ta ett tag. Så. Nu kommer jag göra mer skada förhoppningsvis med mina spells. Men vi får väl se. Jag springer och fyller på mina... nice. Det kan hända att jag blir tvungen att spela igenom det här spelet en gång till med någon som har närstridsvapen och grejer, för damn! Rustningar i det här spelet. Bra grejer. Vi ser, där är... Okej. Okej, aha, de försökte hoppa upp. Går det? Nej, jack. Okej, det går. Det är inga problem här. Okej, kanske större problem än jag trodde. Fan. Kanske om man... Där då? Nej, okej. Jaha, det är ett glapp där uppe. Okej, om jag springer runt. Vi testar det istället. Det här är vägen jag kommer från förut. Så det... Ja, där uppe en... Ja, titta, en gång. Fan, jag har nog helt glömt bort om den... Ja, men det är där springer vi sen också. Jag tror jag kommer att ta... Ja, där nere ligger grejer. Nu ska vi se. Kommer av i tankegången här, men nu är det viktigt att man fokuserar på en sak åt gången. Okej, han är bara dålig på det här med att hoppa ner för kanter, så vi tar det försiktigt. Och så droppar vi ner. Och så... Okej, det gick bra. Ja, där ligger någonting. Morningstar. En morgonstjärna.
Den har bleeding damage, om det är samma sak från ettan. Okej, den är för tung för mig. 15-7, ja, den är verkligen för tung för mig. Bleed effect. Den har 67 i bleed effect, vilket gör att träffar man någon tillräckligt många gånger med den så kommer de börja blöda. Och blöda är inte alls kul att göra i det här spelet. Man tar kontinuerligt en massa skada. Plockar upp någonting mer. Vad var det för någonting? 10 faith. Most clerics resist for sacred chime callous for miracles and hexes. Jaha, det här är då uttryckningen som clerics har för att kasta miracles istället. Jag har någonting som man för att kasta spells, besvärjelser och liknande. Så det här är... Om man förlitar sig på faith så använder man de här typen av sakerna, medan jag använder den här lilla schyssta staven. Men den kan vara bra att ha, för att till slut kommer jag ha till mycket faith för att kunna göra båda saker. Förhoppningsvis. Visions of Oddball. Jag har ingen aning vad det betyder. Kikare. Vad fan ska vi kika till? Binoculars are used to peer at distant sights, equipped in place of a weapon to use. A rare toolcraft won't help you in battle, but with a little crate it can be put to good use. Ja. Jo, men så att... jo, men kikare är precis vad det här spelet behöver, uppenbarligen. Okej. Jag kan kasta spel samtidigt som jag får fram kikaren. Vänta nu. Jaha, ja, okej. Ja, det där är ju för sig rätt smart. Det jag precis kom att tänka på det är att om man har då... När man springer runt här och kastar spells, då kan man egentligen bara kasta spells rakt framför sig. Såvida du inte har ett tydligt mål som du kan högerklicka på och targeta helt enkelt. Men det som kikaren gör är att jag kan ju faktiskt sikta vart fasen jag vill. Jag kan sikta dit, jag kan sikta upp i himlen. Och det kan jag inte göra utan kikaren då. Det är ju i och för sig lite intressant, det kan ju ha nytta av sen. Så. Det var faktiskt allt för det här avsnittet. Vi har utforskat hela staden Majula. Vi vet vart vi är, vi vet vad vi har för någonting att göra. Vi har fått en uppfattning av storyn. Det är helt enkelt samla själar tills du är stark nog att plocka ner de 4 stora själarna. Och sen hälsa på kungen tydligen, för det gör man ju. Royalist som man är, eller? Det var mer eller mindre allting för den här gången. Nästa gång så ska vi se lite vart de här vägarna leder. Den upp och den ner. Förhoppningsvis till någonting som inte vill slå ihjäl oss allt för fort. Ha det jättebra tills nästa gång. Tack för att ni tittat. Hej!